välkommen till min unboxing med Glossy Box. Jag har fått min augustibox där Glossy Box fyller 3 år, så jag hoppas verkligen att det är någonting bra i boxen. Egentligen vet man aldrig, för jag har haft en riktigt skit dag idag. Ja, det började i morse. Vi skulle ha skolfotografering idag. Jag har en fin i pannan. Det är nummer 1. 2, jag fick göra om mina ögonbryn 2 gånger för att jag failade. Jag fick göra om min winged eyeliner 3 gånger för att jag failade med det också, för min högra blev jättebra, min vänstra blev mindre bra. 4, när vi kom till bussen och jag väl hade fått till min eyeliner, så när vi satt på bussen så hade det runnit jättemycket i mitt öga för att det blåste lite och så. Och min eyeliner är borta. Vingen är alltså borta för att det rann jättemycket, så jag var tvungen att peta där. Så det ska inte förvåna mig om det var dåliga grejer i min glossy box heller, för det har hänt massa andra grejer också idag. Men jag hoppas i alla fall att det är något bra i den. Jag tänkte öppna den också, och den är helt oöppnad, så jag har ingen aning om vad det är i. Jag har ingen aning om vad det är i den. Mamma kom faktiskt in med den för typ en halvtimme sedan. So it's gonna be super awesome, are you with me? Vi ser om jag klarar det på första försöket idag också. En sak först, jag har ju dragit bort den, men den brukar egentligen bara komma i en brun förpackning som ni kanske har sett innan. Och it's fancy today, I super like it. Ska du se vad som är i den också? När jag har öppnat den så ser den ut sådär. Glossy mag som vanligt. Och en glossy box. Glossy mag ser ut så här. Det står Glossy Box 4, 3-årsjubileum. Victoria Sinkpiel berättar om den rosa resan. Jag har ingen aning om vem det är på framtiden, men det kanske är hon Victoria Sinkpiel. Hon kan räcka under en glossy box, inte vet jag. Den ser i alla fall lite fancy ut. I super like it. Och jag tycker faktiskt om att läsa dessa, så vi får se when I do. Själva glossy boxen ser ut som en vanlig box. Den är rosa och ja, gamla vanliga. Så jag tänkte ploppa upp den här. Nu kommer det låta som fan. Oops. Så här ser ni i alla fall ut inuti. Nu hoppas jag att jag är i fokus, för annars kommer jag bli arg. Så här ser ni i alla fall ut. Vi har den här lilla... Ah, den är så fast. Lilla kortet. Vad är det här? Fancy, fancy. No citat idag. Öppnar det här. Jag älskar doften av glossy box. Jag tycker jag måste vara konstig. Men det luktar... Det luktar nytt. Det luktar fräscht. Det luktar nästan fabrikerat. Fabrikerat. Fabrikaktigt. Men det luktar så här nytt och fräscht. Man har handlat någonting nytt. Nya möbler och sånt, så luktar det på ett speciellt sätt. Jag tycker det luktar gott. Så här ser den i alla fall ut i... Oh, holy crap, vad mycket grejer. Så här ser den ut i. Hoppas inte jag tappar någonting nu. Jag tar dem som vanligt i ordning för den här. Men what the fuck. Hår överallt. Nej, här har vi grundan. Charles von... Någonting. Första som står här är i alla fall Jelly Pong Pong. Fairy Lashes Curl Mascara. Here it is. Jelly Pong Pong. It's red. En mascara som ger dig en fransrad, dramatisk volym, flitig längd och snygg böj. Perfekt för att få till höstens trendigaste fransa. Originalstorleken kostar 215 kronor. That's a little expensive. Ska jag i alla fall öppna den. Och se hur den ser ut, om jag är så duktig. Här hade vi någonting. Den ser jättelyxig ut i alla fall. Den är skriven i rosa text. Fairy Lashes Mascara. Den känns väldigt lyxig att hålla i. I'm gonna open it. Den luktar väldigt gott. Oh, it's a big brush. Jag vet inte om ni kan se det där. Det är en väldigt stor borste. I super like it. It's black. Vilket också är ett plus. Dock tycker jag inte om plastborstar. Jag tycker om såna här borstar. Vilket är super. So I super like it. Jag tänker bara definitivt använda den här. Testa den i alla fall. Det kan vara originalstorleken. Jag vet inte om man skulle kunna göra den här större. För The Real Mascara som jag fick från Benefit, den var ju bara typ sådär liten. Om ni jämför sample size versus real size, så är den här mycket mindre än vad den här är. Det här är ju min... Nej, det är fan en real. Real. Och det är en originalstorlek. Fan vad nice. Nästa i den här blender-saken är Model Company. Eller Model CO. Vänta, pratar om hur jag talade fel. Pressed Bronzing Powder Bronze Shimmer.
looks like this. Shiny. Så här ser den ut. Det är en väldigt liten grej. Jag tycker att texten ser väldigt barnaktig ut. Ni vet, sådana som man får i tidningar i typ Frida eller sådär. Det ser lite så ut, men jag vet inte om den är svinbra. Jag har aldrig hört talas om... Ah, dum jag är. Marlo Cosmetics står det för. Jag finns aldrig hört förut, men... It can be super awesome, jag måste bara testa den. Det står i alla fall så här. Förläng sommaren genom att svepa in ansiktet i detta solpuder som genast ger dig en fräsch och solkysst look med en hint av skimmer. Originalstorleken kostar 180. Jag vet inte om det är en originalstorlek. Det är en liten bronzer. Alltså att få en glossy box, det är ungefär som att få en present varje månad. It's amazing. Och så här ser den ut utan plastet. Den ser likadan ut bara utan plastet. Och så här ser den då ut när jag har öppnat den. Den har en väldigt fin färg. Den är brun, vilket är bra. Den går inte åt det orangea hållet, tycker inte jag i alla fall. Den går mer åt det grå hållet än det orangea, vilket är bra, för när produkten går mot det orangea hållet så får man lätt, kan man lätt se väldigt orange ut i ansiktet, och det vill man inte. Jag tänkte i alla fall testa den lite. Eller testa. Dra lite på handen. Det blir väldigt skimrigt. Inte så mycket färg, utan mer skimmer skulle jag säga. En hint av skimmer, riktigt skimmer. Hela min hand glittrar, jag vet inte ens om jag kan säga det, men den gör det. Men jag ska definitivt testa den. Jag är inte så mycket för glitter i ansiktet, mer än på typ ögonskugga eller lite skimriga lip glosses. Annars så no, men I will definitely try this. Sen har vi Anatomicals Farewell the Sea... vad fan. Anatomicals Farewell the Scarlet Pimple Hell Face Mud Mask. Holy crap, det var långt fram. Jag ska säga det igen. Anatomicals Farewell the Scarlet Pimple Hell Face Mud Mask. Det är de här. Ja. Yeah. De är kända för att ha rätt jobbiga namn. Det står så här. Ansiktsmask som boostar blodcirkulationen och rengör dina porer på djupet. Den gör huden fräsch och ger lyster samtidigt som överflödigt fett absorberas och orenheter i huden försvinner. Pris originalstorlek är 39 kronor styck. Jag gissar att det här är en originalstorlek. Jag har inte testat den här, men den kommer säkert vara skitbra. Mud mask. Men den är brun. Om ni vill så kan jag göra en review på den här. Men kommentera det i så fall, så I will definitely do that. Jag tycker att jag definitivt testa den här på grund av BB-creamen. Min hud är ju inte van vid att ha en BB-cream på mig. Så efter ungefär 3 dagars användning så märkte jag definitivt hur min hy fick mer breakouts. Jag har slutat använda den och nu har jag även en fin i pannan och lite runt så här. Så jag kan testa den här snart, if you want to. Bonus står det. Fairy Muggler, är du parfym angel? Det måste ju vara den här lilla grejen. Det finns en liten sample, en liten sån här... sample spray. Thierry Mugglers ikoniska doft som innehåller utsökta dofter av choklad, vanilj, mandarin och honung. Och, oh jävla. Originalstorleken i 50 ml kostar 890 kronor. Holy crap. Ni vet Ralph Lauren parfymerna. Alexander handlade nyligen och han betalade nog 500 kronor för 75 ml. Och då är det här nästan 900 kronor för 50 ml. Jag hoppas det luktar gott nu. Jag vågar nästan inte spruta och slösa. Nej, den går inte hem för mig faktiskt. Den luktar, alltså chokladen, jag känner verkligen dofterna av vanilj och choklad. Chokladdoften gör att det luktar lite för mycket tant, I don't know. Men den luktar inte gott. Den luktar mer godis och tant än vad den luktar parfym, skulle jag säga. Jag skulle definitivt inte betala 890 kronor för en flaska, men jag kan testdofta på den här. Testdofta. Jag kan försöka använda den några gånger och se vad jag tycker, men den går inte hemma hos mig i alla fall. Hittar ni den på typ Kicks eller Sephora eller någon annan butik som säljer parfymer, så kan ni dofta på den. Jag tyckte inte att den doftade gott. Den är inte min stil överhuvudtaget. Men... Men det kan jag inte önska. Okej, den börjar lukta lite gott nu. Jag har fortfarande svårt för chokladdoften. Men... Vi har en till bonus. Vilket betyder att jag har
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 produkter. Det står så här. Flawless Santé Precious Skin Boost Anti-Aging Day Cream. Det måste vara den här. Och nu får jag sån här igen. Den här kan jag inte testa framför er. Utan jag måste testa den när jag ska använda den. Which sucks, because then I can't show you. Men det står alltså så här. Vårdande dagkräm med ädelsten, rosen, kvarts. Ädelstenen rosenkvarts som verkar lugnande och renande för hyn. Krämen ger näring och bevarar hudens fuktbalans. Originalstorleken för 50 ml så kostar den 450 kronor. Och jag menar, jag kan ju inte lukta på den, men den ser jättesöt ut. Precious Skin Boost Day Cream. Den ser jättesöt ut, jag älskar rosa och jag önskar att jag kunde lukta på den. But I can't. Men jag ska testa den här. I alla fall. Vi har The Body Shop Body Butter Wild Argan Oil. Åh, det är en ny lansering. Den ser ut så här. Krämigt body butter vars huvudingrediens är vild arganolja från Marocko. Tack vare oljan och dess mjukgörande och fuktighetsbevarande egenskaper blir den hud både mjuk, följsam och väldoftande. Och som vanligt så kostar den sån här 185 kronor i 200 ml och det här är 50 ml. I'm going to smell this. Jag tycker om nylanseringar. Den ser ju väldigt fin ut och jag älskar guld. Looks nice. Vit ut. Ingen så äcklig färg. Den luktar hyfsat gott. Den luktar fräscht. Den är väldigt mjuk. Extremt mjuk. I sig är det alla body butters, men... Okej, den luktar faktiskt rätt gott. Den luktar rätt gott. Den luktar inte så mycket. Den luktar väldigt neutralt. Så är du ute efter någonting som luktar neutralt kan du köpa den här. Oh no, you can't. Men snart kanske du kommer kunna köpa den här. Jag tycker verkligen om den luktar. Den luktar, den luktar nästan som en solskyddsfaktor. Men inte riktigt. If that makes any sense at all. Men typ, tycker jag verkligen, verkligen om den här. Jag tänker definitivt testa den. Yay! Sista saken nu. Maquillage Lip Gloss. Den här. Fan vilken stor. Big lip gloss. Superglossigt och mjukgörande läppglans med fint skimmer som optiskt förstorar dina läppar. Använd ensamt som det är eller ovanpå läppstift för en snygg lackad effekt. Originalstorleken kostar 150 kronor. It looks super fancy. Alltså det är jättemycket glitter i den. Och det sa jag, om jag ska ha glitter någonstans i ansiktet så ska det vara på ögonlocken eller on my lips. Do they know me or what? Kanske inte när jag kom till bronzer, men till denna. Jag fick den i färgen 11 Soft Rose. Det är en jättestor sån. Luktar inte speciellt mycket, men jag kan ha på det för att visa hur det ser ut. Det är väldigt glossy. Men jag tycker inte att jag får upp speciellt mycket med denna applikator. Jag tycker den var väldigt svår att applicera med. Den glider på mjukt, den har en helt okej färg. Den är rätt nude om jag får säga det själv. Det står soft rose men jag skulle kalla den mer nude än färg. I like the way it looks. Dock tycker jag dessutom att jag har lite blöta läppar. Kanske jag som applicerar för mycket, you never know. Men i alla fall, I'm definitely going to try this on. Min box är faktiskt slut för den här gången. Okej, tack för att ni tittade. Tyckte ni om den här videon får du gärna ge den en tumme upp. Vill ni se när jag testar några av produkterna så får ni gärna kommentera det nere i kommentarsfältet. Antingen här eller på bloggen. Såg ni min senaste video förresten? Det är en haul från Elf. En väldigt kort en med lite lipsticks. Tack för att ni tittade och vi ses i nästa video. Hej då!